vi se. Nu står att den håller på att starta och grejer. Nu är det live. Nu ser det bra ut. Nice. Flyter Alltså, okej. det är ju lite bra ut alltså, men det är inte alls mycket bättre än innan. Är det liksom värt att kolla på eller vad man säger? Ja, det tror jag. Nu springer jag ändå jävligt snabbt på den här jävla hästen. Det borde Alltså, vara blödigt liksom. med en webcam så. Ska webcam på dicken sitta i sån här schyssta Chatroulette. banana hammock. Det ordet. Och kan gå fel liksom. Eller hur? Jävla inventor hela tiden. Du får en del quester som ökar på inventory space. Bearhand-grejen, det är ju han som tog Ambien. Som kom ut på YouTube. Han trodde ju att han skulle gräva sig med en matta med sina björnhänder. Mechanical bearhands. Hög som ett jävla hus. Jag önskar att jag kunde streama till Twitch, men det är bara buffrar ju hela tiden när folk kollar på streamen. Det är så jävla ovärt. Within your allotted space, of course. Vart streamar du nu? Google, YouTube live-grejen. Det är asnice för att det flyter så jävla bra. Jag kan ha typ 6000 bitrate och 1080p och se hur bra det ut som helst. Det flyter hur bra som helst. Men Twitch bara bajsar typ så fort man har 2000 bitrate. Streamar det genom Shadowplay? Nej, OBS. OBS. Money comes and goes. It's an imperial thing. Här ska jag fan köpa ett hus. GIF. 4 får jag inte det. Är det seriöst eller?
sig det här också. Ja, men det finns i alla fall inte så himla många av dem. Det är skönt. Det första man ser när jag kommer in i den stora staden. Ja, det står den där och spammar. Det är fan drömyrket alltså. Grinda guld till guldsellers. Tror de kineserna får timlön? Nope. Kan man sälja items någonstans? Ja, det beror på vad det är för items du säljer. De flesta NPCerna som gör någonting kan köpa grejer av det. Men seriöst, jag typ köpte sämsta jävla huset. Jag vet inte sätta någonting här. Vad fan. Du lägger in mount för helvete. Pan. Vad är det du försöker göra? Jag kan lägga in mount. Du går in i stable. Och sen trycker du på din... eller vill du sätta in din åsna eller? Jag vill liksom Liveström innan min mark liksom. Jaha, jag går in i stable och sen trycker du på marken i inventory. Hur går man in i stable? Du går till en stable master. Jaha, okej. Jag trycker där och sen... Och sen trycker du på den i inventory. Okej.
Den bara tänker man på take out när man ska använda den, eller? Ja. If you want to make Ska a också contract fixa en with worker a till. worker, you're in the right place. Som är lodging. Jag har inga contribution points kvar. Fuck. Vad fan var det jag tänkte göra? Eller? Jag ställer min mount här inne, okej. Det ska gå att power-levela folk med en hög level. Jag har aldrig testat det själv. Kan jag testa lite innan du vill gå och lägga dig? Eller innan du ska gå och lägga dig? Om du vill. Vad är det på för kanal då? VLC1. Ja, men det är upp samma. Skriv till Whisper Fabbs så jag kan veta det. Lite invite. Kolla på den här jävla miniscenen. Ja. This is a legal business permitted by the head of the League of Merchants. You can trust me. Invite mig igen. Japp.
Okej, vi ska in... Vi testar. Ska jag ta mig till dig eller? Ja, jag är på lite fel ställe just nu. Vart är du någonstans då? Ja, det är ju fan precis bredvid mig. Jag har svårt att se på Hyrule kartan. City. Ja, jag sätter ut en mark då, dit vi ska. Ja, jag ser det, det är precis här. Ser du den där marken som jag lade på kartan? Hej, fan vilken snygg häst du fick då, men det är skitful. Det var orättvist. Vart sätter du marken? Jag kan testa igen, ska se. Är det skift man ska hålla in här? Ja, partymember. Ja, där ja. Dit ska vi. Okej. Din häst är jättesnabb. Ja, men jag har levlat upp den till över 20. Min häst är helt långt där. Jag var redan framme, jag har typ gått en tredjedel av vägen. Min häst är svinsnabb. Jag fick en skitbra ability. Så ovärt att få invite till Overwatch alltså. Vadå då? Alltså? Vanligt på 2 dagar. Jag jobbar båda dagar. Typiskt. Nu fredag, lördag liksom. Tack. Ja, ska vi testa mörda de här mobsen? Ja, du rider på hästen. Fick inte ens någon mail. Ska jag släppa hästen någonstans? Ja, ställ den nästan. Hästarna, min häst har dött 8 gånger eller något. Och det fuckar om man ska breeda dem sen. Det är inget bra till det. Och de skadade bollar. Ja, men typ. Jag testar och ser om du får några bra extra här. Vad sa du? Jag får typ 0,5% för varje gubbe. Ah, det är svinnice. Gubbe-level. Jag fick 2% av den där gubben. Nice. Fan, det kommer att gå hur fort som helst. Det är bara fortsätta så här. Det finns ett ännu bättre ställe sen när det blir typ... Jag tror inte de får vara lila gubbarna. För det... Då tror jag experiment fuckar. Vänta, jag sätter på... Eller jag ska ta bort mina pets så att inte de lootar dem. In. Vänta om du får loot. Ja, de gör det ont. Jag ser det på kartan. Ja. Ser en typ fan turkos pil på minnen. Och så ser du på party frames så ser du typ en sån här wifi symbol ser det ut som. Ja. Om den är full så får du full exp av det jag dödar. Så går den ner och bakom den. Kan man inte vara på 3 dagar heller istället? Det var kväll 2 dagar i dag också. Exakt. Tisdag jobbar jag från 12 till 8. Om jag har otur så måste jag stanna till 9. Ja. Rätt till som de heter. Det är rätt lugnt. Byter fält. Kolla om jag kan hitta någon nice ljudbok att lyssna på. Något jag brukar lyssna på det är P3 Dokumentär, det tycker jag är awesome. Det finns så jävla många bra sådana. Det skulle jag kunna testa också. Finns de inte i deras app också eller? Ja, jag tror det. Eller antar det.
30 blev jag plötsligt. Jag är snart uppe i level igen. Nice, det här var ju fett värt det. Vi snor alla hasar. Han dör han mobb. Redan gått upp 20% på nästa level. Jävlar, det här var ju aseffektivt. Det kommer bli ännu mer effektivt när vi kommer till nästa ställe sen, för där är de så jävla ihopklumpade mobsen. Här är de så utspridda. Borde kunna dra dit när du dingar 17. Testa. Jag tycker den här klassen påminner om hur Bender slåss i Avatar-serien. Och typ Jedis. De har knuffat bort folk med force och sånt. Har du fått Nightcrow eller vad fan den här abilityn heter? När du bara kan hoppa fram, telpa framåt. Du typ trycker på space och sen trycker på shift tror jag. Testa. Nej. Ta den sen om du kan levela upp det. Den heter typ Nightcrow eller någonting. Kan du ta dig fram asfort. Du kan telpa överallt. Plus att det är odödlig när du telpar. Den är så jävla OP. Jag gillar kombaten, jag ska påminna lite om Blade and Soul. Ja, jag tycker också om kombaten. Det är nice för det är rätt mycket grind där i spelet, men det blir liksom inte tråkigt för att det är kul att slåss liksom. Men något de har lyckats göra bra är att typ varje gear upgrade man får gör sån jävla skillnad i hur snabbt man dödar saker, så det är skitkul att få nytt gear. Eller uppgradera gearet rättare sagt. Du kan ju köpa så här, bästa gearet som finns redan nu liksom, om du har det för pengar. Det finns ingen level riktigt. Jag kommer igen då Fabbs, inte varit någon köpa gear till mig. Hade jag kunnat trada gear till det hade du kunnat få. Jag kan inte göra det. Ja, man kan inte göra det. Nej. Jag får bara trada till pots och sånt. Undrar om jag kan trada det här till dig förresten. Det här är fett värt. Jag kan veta lite gilden så länge. Det är bra, då får jag lite extra stats. Trade, yes. Så här. Undrar om det kan... Ja, det gick. Det är bara igång hela tiden. Då kan du få mina små potions, jag har inte plats. Ja, alla över som skiten. Här ska jag bara slänga. Ja, fan. Hur... Men vad händer? Hur gör man? Skit i det, bara trada istället och kasta ut dem. Men jag undrar hur... Nej, det är mobbar. Ja, det gick bra. Slåss samtidigt. Men jag får... Jaha, det är för att... Vänta, vi tradar dem. Ja, ska döda dem.
Alltså, Ta allihopa. jag får inte trada när fönstret är uppe. Jag får inte slänga skit om trade-fönstret. Jaha, okej. Men släng skit först då. Nu fick jag. Nu försöker vi igen. Nej, inte follow trade. Nej, nice. Vi bara har dem där igång hela tiden för 8% extra X. All right. Jag håller det i 9 minuter. De håller i 90 minuter. Ja, det ska bli. Nice, det lär skjuta. Vi testar nästa ställe då, det är precis här bredvid. Ja. Jag gillar de som klättrar över grejer, inte bara kan hoppa över. Ja, det är nice, man kan ju klättra på alla byggnader och sånt där också. Man kan komma, klättra upp massa saker, hitta sig under kistor och sånt. Se om du får X på de här. I sådana fall är det asvärt. Nice, då köttar vi igen. Vi ska upp i slottet här framme. De brukar 2,5% till. Det är någon häst som dör. Ägt. Så där går de att lämna hästen mitt i ett jävla sånt här där. De är huvudet. Här kommer vara så jävla nice för de står så jävla uppgruppade här. Åh jävlar vad jag är på nu där är en vilket 10%. Nice. Va? Så att de inte får slå på dig för mycket för de gör ett ont. Jag håller mig nära det. Fan, det här var ju asnice. Kul. Jag har levlat sönder ju. You can whisper from only give you know this give will disband in about 3 days. Fuck, så jävla salt. Men hur kände han att han behövde... Kände han att han behövde tala om det för mig liksom? Eller hur? Vad viktigt. Ja, jobbigt. Gilden disbandade, okej. Det är väl en ny liksom. Nej, det verkar vara folk här. Det gör ingenting. Vi kan invita den här snubben. Nej. Men stå still då, ditt jävla fittmille. Jag är inte invitad till. Jag snor ju hans mobs. Kommer spana en jävla massa mobs strax. Igen då, spawnar de mobs. Fuck off, våra mobs. Tror han att han kommer få nu. Här, stå still nu då, idiot.
här mobsen droppar loot, typ så här trash loot som du kan lämna in. Så när du har typ 100 stycken så får du typ 20k guld eller någonting, eller silver. Det kan vara rätt värt att plocka. Så kan du högerklicka, det står typ så här turn in for 100k, så kan du högerklicka och trycka NPC locations. Kommer du kunna se vart de är. Så frågan om vi ska dra en runda istället, för de spanar ju så här sakta när vi dödar dem. Den är igen. Så alla spelare här, man får inte PvP folk som är under level 45. Alltså mörda skiten nu. Att de drar åt helvete. Går inte att PvP dem, eller får man inte för att man blir straffad eller? Nej, det går inte. Bara för att folk inte ska behöva bli gankade när de levlar. Det var som spelar inte finns ägare. Det är därför man har pets. Ja. Man bara går och fixar åt den, slipper man bli. Bara lämna upp den så att de levlar eller lootar snabbare. Ja just det, den låter så här sakta. Jävlar, här är de också. XP! Den här stackars sorken för att du dödade någon. Vad sa du nu? Det kommer vara jobbigt att binda saker i det här spelet. Man vill ha egna binds. Ja, fast det är inte det. Det finns ju så här... en grej som man kan göra egna binds med. Och typ egna bars och sånt. Eller hotbars. Jag tänkte mer på att det är så jävla mycket folk tänker på det som är bind. Ja, det är sant. Så jag har inte bindat någonting. Jag har ingen quickslot eller någonting som jag använder. Jag använder bara såna här deras egna som de redan har gjort.
Det är jävligt nice. Men det är många sådana här konstiga kombos i början som när man inte är van. Typ så här, trycka bakåt och på F och såna här grejer. Vad fan. Det är flera bind liksom. Men man vänjer sig med det så är det rätt nice. Nice. Det gick ju jävligt fort. Jag är snart över 20. Att hela skärmen så här flashar till liksom när du dödar någonting. Jag har ställt ner en massa sådana effekter. Det är jobbigt att tänka. För att customisa det rätt bra. Jag har inte spelat så mycket nu heller. Det var så jävla mycket bra e-sport. Ja. Det är så här, jag tycker det är så underbart spel för man kan verkligen köra så här ett par timmar bara. För det är mycket gjort liksom. Man behöver inte sitta och nöta. Speciellt inte om man kan powerlevela lite så här ibland. Det är asbart. Det är det som är jobbigt tycker jag, att ta sig upp till över 50 typ. Det finns några levlar mellan typ level typ 38 och typ 43 så här, är så jävla sega. Men jag kommer ju bara kunna ta med dig direkt till ett asbra ställe, så kommer du kunna dynga på typ en kvart liksom. Skuttar runt det. Ja, man gör det så jävla mycket som Rainier. Det är roligt spel. En annan high level där nu. Det är inte okej. Jag har tappat bort det helt. Nej, den. Nice. Nej, de har släppt.
Fan, det är väl över 20 nu. Nice. Fan fort det har gått. Oj. När vi kan dra till nästa ställe då. Det borde vi kunna göra. Kan jag sticka hämta våra horses? Om du vill hitta till din häst och glömt vad den är, då kan du högerklicka på det gula porträttet uppe till vänster. Så får du en sån här mark, så kan du outrunna det. Min häst är så jävla retarded ut. En jävla röd eller grej på huvudet. Eller armor som gör att den har blivit snabbare. Nu ska vi se, vilken är det vi ska till? Det är... Hit tror jag. Jag borde ha fått en mark där. Spammar lite för att. Det är ingen mark någonstans. Nu då. Vart la du den ungefär? Vid Gilch, om du kan se dit. Den är till vänster, rakt åt vänster från oss. Till kartan, en bit bort. Nej, jag kan inte se dit. Du får jag hänga på mig bara. Jag behöver inte rida så fort. Vi drar typ rakt över här. Jävla nagas. Vad är de här för färg för dig, de nagasarna vi rider förbi? Röd. Perfekt. Ska hitta någonstans att parkera hästarna. Här, det kan jag. Ska vi börja mörda nagas. Jag tror det ska finnas en del här framme.
ska vi inte döda dem. Då tror jag inte att du får någon X. Aha, ja, då ska det vara. Är de här lilla? Ja. Testa den sån här. Om du får något. Ja, jag får det faktiskt. Ungefär nästan 1% tror jag. Ja, då så är det värsta. Jag behöver sitta quest tycker jag också. Jag tror det är... Man bara ska döda en Argus. Jag har för mig att det skulle vara massa fler Argus. Nu är vi på fel ställe eller någonting. Vad det var här. Så jävla lite mobs. Vad är det jävla... Jag vet inte, det ställe här har jag aldrig varit. What? Vi är på helt fel ställe måste jag. Om vi fortsätter hitåt. Alla snälla notifications som typ har lagts upp saker på AH och sånt kan du stänga av. Det behöver man inte se hela tiden. Här är nog det stället jag tänker. Nice.
tycker det är coolt att man måste dö av viss typ av människor. Och sånt de har. Ja, jag tycker också om det. Så kan man ju få lite olika... Ju bättre knowledge man får, desto lättare om att döda och desto mer dropp känns det. Så kan man resetta det sen från NPC. Nice. Klockan. Klockan är 11:30. Allting till. Ja. Det är lätt få ett par levlar. Easy. Det åker först typ 10:30 imorgon. Skönt. Är det här deras egna grafikmotor? Ja. Det är rätt nice ändå. Ja, de har lyckats bra liksom att ha en så detaljerad värld även fast den är så stor. Liksom. Och att det inte är några instanser. Men det är rätt mycket pop-ins där man springer runt. Jag tänker inte riktigt på det. Typ hela min klass går ut på
cancella animationer. Gör jag det så kan jag så här, göra mina attacker asmycket snabbare. Så typ den här attacken som jag så laddar nu. Hela den laddningen kan jag göra så här bara. Så blir det samma attack. Bara för att jag använder en skill för att cancella en annan. Level 22. Nice. Fick en titel. Naga Provoker. Det är såna konstiga titlar i det här spelet. Alltså. Det märks att det är koreaner som har gjort det. Fan, vi borde, innan du går och lägger dig sen, ska vi testa gå till istället och se om vi får exp där, även fast de kommer vara rätt mycket högre level än dig. Det hade varit så jävla nice om du får det redan nu. Alright. Oh shit. Fan, vi gör det. Vi drar och hämtar våra horses. Hästjävel. Ja, vänga på.
den gula mätaren hästens stamina eller? Ja, man måste köpa morötter för att mata den med. Kan du göra hos en vanlig stable master. Den är lite under hälften. Ja. Det är som en jävla vagn. Min mount levlade upp. Jag lämnar den här. Ja, den borde vara safe. Så jag ska pröva döda orker så jag får en expo. Var den en expo? Det där är en till. Ja. Nice. De här bara kryllar då. Jävlar ska det powerlevels. Jag känner mig alltså taskig när jag är här grejen, för de sitter verkligen typ och så här äter och chillar här liksom. Då kommer man att mörda hela familjen. När det är natt i spelet så får man 20% mer XP med döda mål. Men de slår också lite hårdare. Det är rätt nice. Den här gjorde fan ont när de slog den. Försöka se till att de inte gör det. De är så jävla arga på dig då. Skydda dig. Det är nu du ska ha det. Kan du inte skala upp din Nightcrow eller vad fan det heter? Borde kunna göra det. Kollar man det bort? K. Då kan du bara hoppa undan. Någonting med Crow är det i alla fall, och så är det typ... Nej, jag kommer inte ihåg. Du borde kunna lära dig nu. Så kanske den heter. Jag vet inte om det är den. Instantly teleport forward to attack enemies. Nej, inte den, tror jag. Fan, så kolla. Video Sork Skill 3. Nightcrow. Ja, den ska vara bra.
Use Nightcrow to teleport a Mm. short distance. Okej. Den är värd som fan. Då borde du kunna trycka på space och sen shift och så hoppar du typ fram en bit. Ska jag lägga mer talents i den eller? Ja, jag tror du kommer längre med den då. Den är värd som fan alltså. Jag hade gjort det i alla fall. Jag kan vänta lite, jag behöver 24 för att... Du borde trycka space och sen shift när du är i luften. Om jag fattat rätt. Ja, det måste vara i combat stance. Om du prövar nu. Nej. Vad fan, vilket... Är det inte den spänningen? Ska försöka kolla. Utan att låta dig dö samtidigt. Do Sork Skill 3. Mobs. Det var väl den. Nu tälpade du ju. Jo, men det var ju... Jag kan bara göra det åt sidan. Det måste vara en annan skill sen. Vänta. Jag kan göra det också. Ja, fast det... Ja, det borde vara den där, men så ska du typ trycka på space när det är i luften, trycka på shift. Nej, det funkar inte. Jävligt weird. Jo, det där, det är den jag menar i alla fall. Det kanske var någon annan. Man måste trycka framåt samtidigt som trycker på shift. Aha, okej. Ja, det är väl logiskt i och för sig. Det är nice att ta sig fram med den där. Ja, vi ska hit bort till ett fett ställe. Jag älskar att man typ kan svänga runt hörn i luften också. Det är nice. Ja, det är folk här. Ja, de verkar upp ändå. Jag har fan questet där. Så är det jävla bra mobility. Det är nice.
Det är det som är så nice här. Chatta. Det känns som det gick långsamt när man sprang i vatten. Synd bara att det inte är natt. Jag kan bara 2 i spelet. Det är inte som helst med den. Men jag kollade på klockan innan och det där kan inte vara riktiga tider. Panik när jag kollade första gången. Ah, jag fick S på en jävla hatt. Fan vad surt. Jag får aldrig S på några jävla mobs. Det är bästa ranken man kan få i Notch. Då fick jag det på en jävla hus. Ja, man får bättre drops. Det är verkligen något man vill ha på mobs man grindar. Liksom, jag har aldrig fått ett S någonsin. Och så får du ett hus. På ett jävla orkhus och level 20 liksom. Våra mobs. Ja. Vad sa du? Jag gillar den här bilden, den är nice. Nej, den är schysst. Man bara flyger runt hur mycket som helst. Undrar om jag har stängt av ability spannet. Ser jag inte. Jag kan också se alla effekter. Och så får jag A på den jävla kanonen. Alltså är det här. A är näst bästa. Kanske måste grinda mer när jag är i närheten. Det måste nog vara så.
Jag tror att den där hoppet räknas som en... Att det blir typ... Inte kan bli grippad och skadad och sånt. Det är det som är så jävla OP med sånt. Typ använder man den, gör lite attacker och sen hoppar man iväg igen. Ja men precis. Så någonting kommer sig stundare så bara hopp, hopp. Ingen aning. Inte säkert. Ja. Ja, det är så jävla invecklat spel. Det finns ju 1000 grejer att lära sig. Jag är fortfarande värsta nooben. Jag har no life att en månad liksom. Aning om saker. Så jävla ont i halsen när jag sväljer. Jag hoppas fan inte bli sjuk nu. Nej. Det suger. Jag var tvungen att svälja bara för det. Jag kollar mig också ont. Säger att de blir myggbiten så börjar det klia lite på överallt på en. Ja men precis. Kom då, familjen Morken. Jag hade verkligen blivit ett barn. Ja, de heter Juggerred Orc Warrior och så bara sitter de och äter mat för sina föräldrar. Slakta eller vad man menar. Jävlar, jag gjorde värsta. Sen på level 56 då kommer du få... Inte släppt den, men det kommer släppas snart. Då kommer du få liksom ett vapen som gör att det du är dålig på blir du bättre på. Så jag får ett 2 melee-svärd. Du kommer få en stor jävla lie som vapen som bara gör att du får asmycket AOE typ. Och typ tankiga klasser får typ så här, typ warriors får great swords. Så kan man switcha mellan sitt vanliga vapen och det vapnet så här on the fly liksom. Ja, coolt. Och det... Ja, det är så jävla cool alltså. Det är så jävla avis. Jag får 2 jävla daggers typ, så jag ska spela asnarr. Jag är så jävla missnöjd över det. Skitdålig awakening vapen. As. Jag vet liksom inte så här, de gör aldrig något illa orkarna heller. De är så här
I låren är de säkert dumma på den eller vänsterman. Det är aldrig något speciellt så här svåra mobs någonstans som har någon betydelse som jag orkar. De hänger typ här och sitter och käkar liksom. Det är deras crime. Ja, det finns ett quest där man ska få tillbaka katter som orkar ha snott från en liten tjej. Det är det de har gjort liksom. Jag inser inte hur viktig den där katten var. Alltså. Det måste vara jävligt viktigt. Viktigt nog att gå massmord. Jävla vägg. De här kan droppa sådana blackstones på när man använder för att uppgradera också. Det är bara plats för att loota någonting. Slänga massa skit. Fett surt om de missar en sån. De är typ värda 300 000 silver styck. Så måste jag fan gå och lägga mig. Ja. Här skulle jag kunna... Fan, mitt gearbox sönder. Jag håller ett tag till. Jag drar över här. Jag tror det finns ett många bra här packs här på skolan. Det finns en liten sån här pengapåse uppe till vänster på partyframen. Tryck på den och kolla om det är några items där. There is no registered special deals. Okej, bra. Bara så att vi inte säljer grejerna till... ska se. Okej. Ja, bra. Nej, jag har sett. Jag är jättesöt på det. Vad är det?
De här packsen är nice. Bara såna stora gubbar. Jag gjorde klart en quest. Vad vill du, Black Spirit? Ja, fan. Jag försökte få bort honom från det. Det tar så jävla tid varje gång jag måste prata med den här Black Spiriten. Han håller på att flyga ner alltså. Fick jag för mycket. Crystal casting speed plus 1. Ja, det känns. Vad emo den gubben ser ut alltså. Det är som meningen ju. Det är en sorcerer. Tror. Just det, slår du mobs i ryggen eller när de ligger ner så ger du 150% extra skada. Fan, är mitt vapen trasigt? Nej. Jag har failat så många upgrades med mitt vapen nu så att det är så låg max durability på den. Sönder hela tiden. Men nu är det uppgraderat till max. Behöver inte uppgradera. Det är så. Spelet bara stängde av sig. What?
som hela mitt nät. Det funkar ju på TS. Ja, det är så konstigt. Fast det är i och för sig inte jättevanligt att sånt händer. Det har hänt mig också förut. TS funkar skitbra, alltså ingenting annat funkar. Ingen hemsida eller någonting. Nu verkar det funka igen. Yes. Connecta nu. Sweet. Där. Fortsätter den ticka ut även om man är utloggad? Nej. Du får ju så här poäng varje dag du loggar in, typ 100 poäng loggar in, tror jag. För de kan du köpa sen mer typ så här
inventory space och typ scroll som är 50% mer XP en timme eller sådana där grejer. Det är nice. Det där spöket har fan en damp eller någonting. Spökar kan dra åt helvete. Imp are great. Trädjävel. Kom då, mobs. Hur långt är det kvar på leveln då? 45%. Nice.
Om du trycker på Q i en sån här buske, när man inte är i combat stance, då försvinner ens namn. Så kan man sitta och gömma sig sån här. Så kan man lägga sig ner, krypa i gräset. Skitbra när man ser PvP, kan man sitta och gömma sig i buskar. Ja, nice. Coola små... Smyga på någon liksom. Alltså om du ställer dig och inte är combat mot en vägg, och så trycker du på Q också tror jag, så borde du komma in i så här tagen till den här väggen eller. Knappjävel är det där, är det inte Q? Jo, så ställer man sig i så här, så kan du trycka på R sen. När din gubbe står så här mot väggen. Då hamnar du i observer mode, då kan du så här flyga runt med kameran och sätta på massa så här coola grejer typ med kameran och sånt. Man får inte luta mig mot väggen sådär. Kan man ta coola screenshots. Kan man ta alla knapparna. Jag får fan inte göra det alltså. Nej, det var lite mäckigt för mig också. Du får typ kolla bort med kameran. Bort från väggen. Så att den står med ryggen mot. Och sen trycka på Q. Vägrar alltså. Och så kan man göra en sign. Av en jävla anledning, jag vet inte varför. Här. Create signboard. Nej, jag vet inte hur det funkar. Min gubbe vägrar. Den blir ägd. Ja, då kan man i alla fall flyga runt med kameran och ta massa coola screenshots. Det var en dålig vägg det där kanske. Det dög väl inte. Det går att sätta sig på kanter också. Typ så här på bilden. Men dock inte ihåg vilken knapp man gömmer ut på. Jag brukar typ, eller brukade i alla fall spela helt utan UI rätt ofta när jag farmar mobs. Så jag skönt. Jag kommer fan inte ihåg vilken knapp det är. Nej, jag fattar inte. Skitsamma. Små klubbor han hade liksom. Nej. Gigantisk. Fast större än mail. Det är det. Ja. Jag tror jag vill lägga med det. Gör det. Så också lägga oss. Jag får boosta. Det är lugnt. Fan, vi fick nästan 10 levlar. Det var ju asnice. Ja, det var riktigt nice. Men vi hörs imorgon säkert. Ja, gör vi. Ja, Ha det bra. User disconnected from your channel.
Manufacture order, repairs, just say the word. I could earn enough to travel around for a while. This is a legal business permitted by the head of the League of Merchants. You can trust me. You won't ever lose money through me.
Every tool here represents my father's legacy. All right. I'll have a sack full. You think my necklace is pretty, huh? Very sweet. This is a legal business permitted by the head of the League of Merchants. You can trust me. Looking for furniture? You should tell me what you need in your house. Think my necklace is pretty, huh? Hey, don't stare though. Here you'll find the most exotic. So, You're not how a much- crybaby. What is your name? You're crying because you were dumped. Easy. All right. I'll have a sack full. Maybe he didn't marry you because we're poor, but he'll regret it. Think my necklace is pretty, huh? Hmm. Hey, don't stare though. I could earn enough to travel around for a while. Don't worry, sis. I'll take care of our family. So, how much is it? Heidel and my family. I'll protect them all. All right. I'll have a sack full. Think my necklace is pretty, huh? Hey, don't stare though. You're not a crybaby. You're crying because you Earn were enough to dumped. travel around for a while. I'll have a sack. You're not a crybaby.
Very cool. It's a little skip right.
If you've a lot of stuff, leave it with me. Within your allotted space, of course.
Money comes and goes. It's an imperial thing. You want to extend your storage space? You buy a house to use for storage? I'll give you some more. Dragons! Exciting! This is a legal business permitted by the head of the League of Merchants. You can trust me.
dragon, No. right? Are you hungry? What is your Good name? enough to travel around for a while.
Naming your kid is perhaps the most important decision you'll ever make when it comes to naming something. And you have to take that decision fucking seriously. You can't just fuck around and call your kid something stupid like pirate or banjo or kid or something like that, right? You need to make sure you give your kid a nice name. Because if you don't, what's going to happen? Exactly. Your kids are going to get bullied. So to help you to be a good parent and to make sure your kids don't get bullied, all because you gave them a shit name, I present to you Grade A Under A's Guide to Not Giving Your Kids a Shit Name. Right, so to help me out with this exercise, I've gone and found a local school bully and he's going to help me out with this. Is that alright, mate? Yeah, mate. Right, so as an example to show you what I mean, for God's sake, man, do not call your kid Ray. Right, gay? You see what I'm saying? Other names that you can no longer use anymore include Patrick, you're right, fat dick, Matt, right, twat, and Dick. Why would you call your kid Dick? It's literally a fucking insult. You don't even have to do anything to turn your kid's name into a rude word because it's already a rude word. You wouldn't call your son bastard, would you? Exactly. So why would you call him Dick? By the way, right, in case you didn't know this, the name Dick is a shortened version of the name Richard. What? How? How the fuck does Richard go to Dick? The name Christopher gets shortened to Chris. Right, piss? The name Matthew gets shortened to Matt. You're right, twat. But how the fuck does the name Richard get shortened to Dick? They don't even start with the same letter. If you have a kid called Richard and you want to shorten his name, why didn't you call him Rich? Right, bitch. All right, fair enough. But I'd much rather be called Rich than be called Dick. To be called Rich is actually a good thing. And while Rich is a good thing, Dick isn't. I don't know, Grade. I'd have to disagree with you there. Fuck off, Nicole. Now listen, I'm going to say this just very quickly and I'm not going to stay on this point for too long because I know some people are going to start crying, oh my God, Grade, you're a racist. But I need to point this out, all right? You can't always do this, but if you can, try and make sure your kid's name doesn't mean something rude in a country that you might end up living in. For example, right, when I was in uni, no bullshit, there was a kid studying there whose name and picture we saw on a bulletin board called Cock Chewy. Cock Chewy. I don't give a fuck how politically correct you are and how overly sensitive you are to this kind of stuff, right? But this is undeniable. That's a fucking unfortunate name. Chewy Cock. And for fuck's sake, man, don't name your kid Gay. That's literally a name. Gay. Like, come on, man. You might think, fuck off, Grade. I've never seen anyone called Gay. I went on IMDb and had a quick search, right? Look at all the gays I found in the movie industry. And look at this. Gay McDonald. That's what you call a homosexual restaurant. You don't call your kid that. Now listen, right? All of the rules that I've said so far, pretty fucking obvious. Do you know what I mean? But there's one group of people who either don't know or don't give a fuck about any of these rules, right? And that group of people is celebrities. For some reason, right, celebrities have a habit of giving their kids some of the fucking dumbest, absolute shittest names I've ever heard. Do you remember at the start of the video when I said you can't just call your kid some dumb shit like pirate or banjo or kid, right? Well, some celebrities already have. The lead singer of the band Korn called his kid Pirate, Rachel Griffiths called her kid Banjo, and David Duchovny actually called his kid Kid. Why do you bastards hate your kids that fucking much? And if you think these are bad, right? These are fucking nothing. Magician Penn Jillette called his kid Moxie Crimefire. Sylvester Stallone called his kid Sage Moonblood. Evil Jared Hasselhoff of the Bloodhound Gang called his son Foxtrot Uniform Charlie Kilo, and Frank Zappa called two of his kids Moon Unit and Diva Thin Muffin. What the fuck are these names? You are fucking horrible people and you're horrible parents.
how does someone come up with names that fucking random? Oh my god, look how cute he is. What should we call him? 1 second. Romantic. Cunnilingus. Discharge. And fuck it, right? When random words aren't random enough, just make up words and mix them in with the other random words you've already picked out. Gwen Stefani did just that and called her kid Zuma Nestor Rock, and Paula Yates called her kid, listen, Heavenly Hirani Tiger Lily. What? What the fuck? But listen, in a sense, right, I can kind of see where the parents are coming from. For example, Heavenly Hirani Tiger Lily, whilst they do sound stupid, they still sound name-ish. Do you know what I mean? It sounds kind of hippie-ish and spiritual. But some celebrities give their kids names that legit just sound fucking stupid. Shannon Sossamon called her kid fucking Audio Science. Jason Lee not only called his kid Pilot Inspector, but he spelt it wrong. And maybe worst of all, actor Rob Morrow called his kid Two, making the kid's name Tomorrow. What the fuck is wrong with you, Rob? You absolute retard. With a name like that, you might as well go to your son's school and force all the kids to bully him. But listen, everything you've heard up until now is nothing, right? The worst naming that I've ever seen belongs to a channel right here on YouTube, and they honestly have the fucking stupidest, shittest names given to the people you see in the video I've ever seen in my fucking life. I swear to God. And that channel is... me! To tonight's SmackDown. Christopher Hitchens and Al Sharpton. As you know, Hitchens' book, now out 126 hours, I believe, is ranked 3rd on Amazon. It has a benign title which wouldn't attract anybody. God is not great, how religion poisons everything. I was told that when Al Sharpton heard the title for the first time, God is not great, he said, says who? To serve as umpire and referee, I have asked Jacob Weisberg, the editor of Slate, the free online daily magazine offering analysis and commentary about politics, news and culture, to welcome on the stage Christopher Hitchens and Al Sharpton. I would also like to very quickly thank not also only Jacob Weisberg, but Carrie Goldstein. I worked with Carrie the last time to bring to this library John Hope Franklin and President Clinton. And now it is my great pleasure to welcome Jacob Weisberg, who will serve as umpire and referee, and Christopher Hitchens and the Reverend Al Sharpton. I'm honored to be doing the officiating this evening. Thank you, Paul, for the introduction. I will be doing the referee's honors without a striped jersey or a whistle or red cards or flags. These two gentlemen, in addition to being among our most formidable debaters, you may have seen Reverend Sharpton debate already. You may not have seen Christopher Hitchens debate. Our gentlemen, and I know it will be very civil to each other, although I think well, I won't hold you back. Our format tonight, Christopher is going to start out with a statement of some of the ideas in his book for about 5 minutes. Reverend Sharpton a chance to respond for about the same length of time. Should they need any prodding, which I seriously doubt, I will provide it. And we will go back and forth for about an hour, and then we'll have some time for questions for about 20 minutes or so before we wrap up. Well, we'll go to questions, I think, as soon as debate flags. To start with, the brief introductions. In this corner, Christopher Hitchens. I would call him the devil's advocate in this debate, but he has actually played that role. If you read his book, he recounts the story of when he was invited to the Vatican to argue, pro bono, I believe, against sainthood for Mother Teresa.
of course, of course, hold back. Of course, to call him devil's advocate is probably doesn't do him justice, because to many people he actually is the devil, less because of his views about God than because of his views on the Iraq War, which we may or may not get into this evening. He is the author of, I believe, 18 books, including monographs on the subjects of Thomas Paine, Thomas Jefferson, and George Orwell, a book on Anglo-American relations. I won't go through all of them here, but several of them collect his literary and political essays, which you can read, among other places, in Vanity Fair, Slate, and The Atlantic. Last week he won yet another National Magazine Award for columns and commentary. In this corner, Reverend L. Sharpton. He is a Pentecostal minister, a civil rights activist, and as you know, a former presidential candidate. He also has a radio talk show on which John Imus recently appeared so unsuccessfully. Unlike Christopher Hitchens, he is a man of God. He was ordained as a minister at the age of 9. Is that correct? He grew up in Brooklyn and Queens. He has led protests. He led a protest in Vieques in Puerto Rico, which led to the closing of the American naval base there. He led the protests after the killing of Amadou Diallo by the New York City police. He is, I should say, a leader in the campaign to eliminate homophobia in the black church. And he ran for the Senate in 1988, 1992, and 1994. He ran for mayor of New York in 1997, and he ran for president in 2004, making, I should say, the Democratic primaries infinitely more interesting than they would have been otherwise, and probably more interesting than they will be this time without him. Christopher, I would like to start with you. What have you got against God? Good grief. So it hadn't really sunk in on me that as you were being ordained, when I was 9, I was just getting out of there. I was 9 when I thought I saw through it, when my biology teacher told me that God was so good as to have made vegetation green because it was the color most restful to our eyes. And I thought, Mrs. Watts, this is nonsense. I knew nothing about chlorophyll or photosynthesis, nothing about the theory of evolution, nothing about adaptation, nothing of the sort. I just knew she'd got everything all wrong. And of course the argument against faith, against religion, falls into two essential halves, not necessarily congruent, but I believe congruent. The first is, it's not true. Religion comes from the infancy of our species. I won't say race, because I don't think our species is subdivided by races. Infancy of our species, when we didn't know that the Earth went round the sun. We didn't know that germs caused disease. We didn't know when we were told in Genesis, you're given dominion over all creatures, that this did not include microorganisms, because we didn't know they were there. So you didn't know they had dominion over us. When diseases broke out, it was blamed on wickedness, or sometimes on the Jews. Or if it was by Jews, on the Amalekites, or as you were. We didn't know anything about the nature of the Earth's crust, how it was cooling, earthquakes, storms, all of this were a mystery. Well, we are at least to that extent a reasoning species. Even a conspiracy theory is often better than no theory at all. The mind searches for form. We're now stuck with the forms that we found in our infancy, in our primitive, barbaric past. Well, that could be fine, still. No nation can be without mythology or myth, legend. And there are people who say, well, it's not exactly true. Virgins don't conceive. Okay. Bushes don't burn forever. Although why that would be so impressive, I've never understood many things. Dead men don't walk, and so on and so on. Okay, it's not really true. It does come from a rather fearful period of the Dark Ages, but at least it's nice to believe. It teaches good precepts. This, I think, is very radically untrue. I give in my book the example, which I'll give you now, of a person very much influential on my youth, and I know on the Reverend's too, Dr. Martin Luther King. My friend Taylor Branch's book about Dr. King, I would rather call him Doctor than Reverend, because I'm sorry to say I think it's a higher title of honor.
Taylor Branch's trilogy about him is called Parting the Waters, The Pillar of Fire, and At Jordan's Edge. And everybody literate here knows the story of Exodus and understands what Dr. King meant when he demanded that his people be free of bondage. But if you think about it for a second, it's a very good thing that the good doctor was only using this metaphorically. If he'd really been invoking the lessons of Genesis and Exodus, he would have been saying that his people had the right to kill anyone who stood in their way, to exterminate all other tribes, to mutilate their children's genitalia, to make slaves of those they captured, to take the land and property of others, to engage in rather long and hideous and elaborate arguments about ox goring, and finally, which is the sentence that ends that, or the verse that ends that section of the book, should not suffer a witch to live, the warrant for witch burning. In other words, in these books, there are the warrants for genocide, for slavery, for the torture of children, for disobedience, for genital mutilation, for annexation, for rape, and all the rest of it. But it's a very good thing that this is man-made. There are those who say that they wish they could believe, and I suppose a decent atheist could say that if only for lack of evidence he wishes he or she could. I can't be among their number. I'm very glad it is not true that there is a permanent, unshakable, unchallengeable celestial supervision. A divine North Korea in which no privacy, no liberty is possible from the moment of conception, not just till the moment of death, but until well after. I've been to North Korea, and now I know what a prayerful state would look like. I know what it would be like to praise God from dawn till dusk. I've seen it happen. And it's the most disgusting and depressing and pointless and soulless thing you can picture. But at least with North Korea, you can die and you can leave. Christianity won't let you do that, because I mentioned another thing about the Old Testament. The Old Testament may have, any Jews and Christians who like it may like this too. They may have genocide, rape, racism, all the rest of the things I've mentioned, but it never mentions punishment of the dead. When you're done, when you're in the mass grave into which you've been thrown as an Amalekite, it's over. Not until gentle Jesus, meek and mild, is the concept of hell introduced. Eternal torture, eternal punishment for you and all your family for the smallest transgression. I have no hesitation in saying this is a wicked belief. I've also no hesitation in saying, and I mustn't trespass on the Reverend's time, that we don't need it in two senses. One is it's wicked. Two, we have, and always have had, a much superior tradition. We know that Democritus and Epicurus worked out in ancient Athens the world was made of atoms, that the gods did not exist and certainly took no interest in human affairs, and would be foolish to do so, and would be wicked if they did. We have the tradition that brings us through Galileo and Spinoza and Thomas Paine and Voltaire and Thomas Jefferson and Bertrand Russell and Albert Einstein, men of great wisdom and insight, by all means struck by the awe-inspiring character of our universe, by all means open to devotional music and architecture and poetry, by all means aware of the transcendent, but look through the Hubble telescope if you want to see something that is awe-inspiring. This is a legal business committed by the head of the League of Merchants. Myths. Now, You can why trust now? me. Why am I doing this now, people ask? Well, I'll tell you why now, because in the last few years it's become impossible to turn a page of a newspaper without being, as the religious would say, offended. In other words, I don't think I sound self-pitying if I say that I'm offended that a cartoonist in a tiny democratic country in Scandinavia, Denmark, can't do his job without a death threat, and that no American magazine or newspaper would reprint those cartoons, either to elucidate the question or in solidarity. I'm offended that civil society in Iraq is being destroyed, leveled by the parties of God. I'm offended that people in this country believe that they have the right to advocate the teaching of garbage to children under the You have to stop. Leave it with me. I thought you'd never clap. Just as I believe that where religion ends, philosophy begins, where alchemy ends, chemistry begins, where astrology ends, astronomy begins, and now the people will say, well, let's give equal time to astrology in the schools. It's nonsense, dangerous and sinister and nonsense. The Pope says
AIDS may be bad, but condoms are much worse. What kind of moral teaching is this? And how many people are going to die for such dogma? You see what I mean? So, I'll be very brief. There's an end to this, an end particularly to the cultural fringe that says that if someone can claim to be a religious spokesman, they are entitled to respect. I have to say it, in your presence, sir. I think that the title Reverend is something people should be. If you want to make a contract with a worker, you're in the right place. Thank you. Thank you. We will get back to some of that. But Reverend Sharpton, in your rebuttal, would you take a moment to correct Christopher on his misconception that religion was somehow incidental to the civil rights movement? That's all you want me to rebut? No. Just feel free to cover that. Well, first of all, let me thank you for inviting me and to have this debate. It is the first time in my long career that I was not assumed to be the devil in a debate. It's an unusual place for me on the stage. So I couldn't turn down representing God and the divine in a public encounter. But I think that several things in rebutting with Brother Hitchens says. You don't have a problem with living up or down to being brother, do you? Yeah, right. I think that you made a very interesting analysis of how people use or misuse God, but you made no argument about God himself. And by attacking the quote wicked unquote use of God does not at all address the existence of God or non-existence of God. We are sitting in a room that, because of lights, we assume that there is electricity in the building. Electricity can light up a room or burn it down. It does not mean electricity does not exist because it burns the building down or that it is inherently wicked. It is how people use it. So clearly, people have misused God as they've misused other things that are possibly positive. But its existence is not in any way proven or disproven by you giving a long diatribe on those that have mishandled and misused God, because there are many that you can cite that have acted in a way that shows the goodness of God. Your book, God is Not Great, could be refuted by many that feel he is great or she is great, whatever way you relate to God. Science, to me, does not wipe away the existence of God because science had to start somewhere. So to pick up mankind in its evolving state does not tell me where mankind began, how it became a long So a few weeks ago I made a video titled Why Legion Won't Save WoW. I had some issues with my audio and some issues with my sync, and overall I wasn't too happy with the quality of the video. In said video, I basically said that WoW is dying, Warlords of Draenor is bad, Vanilla and Burning Crusade were so much better, and the reason WoW is dying is entirely the casual player's fault. People got pissed. Matthias, son of Deuteronomy of Gath? I say yes, yes, yes. You have been found guilty by the elders of the town of uttering the name of our Lord, and so as a blasphemer, you are to be stoned to death. But the only problem with that is that's not actually what I said. What I actually said is there are 3 aspects of the game that are lacking today, and those 3 reasons are what are causing people to leave WoW. Apathy, accessibility, and lack of community. Even that pissed people off, and after getting called every name under the sun, I decided to put my money where my mouth is. First thing I did was try to throw up a